Hej, det är 20 mars idag. Vägt in inför YOKKAO 12. En dag kvar då och jag hoppas ni följer mig från Sverige och vart ifrån ni än är i världen. Jag ska möta Jordan Watson imorgon och som tur för mig så accepterade han att lägga bältet på spel, vilket är väldigt kul. Jag tränade stenhårt inför den matchen och det vet jag att alla mina vänner och alla vet för att jag har varit tråkig. Men det är förhoppningsvis betalar det av sig imorgon. Jag hoppas att jag får respekten av folk som tittar här imorgon och att jag gör det stolta med Sverige. Tack!